Alltså Edvin, det har kommit ut överallt vad jag har gjort. Säg inte det nu snälla, men alltså, det har kommit ut. Hör du med? Nej men alltså, jag dejtar ju liksom. Jag blev lite arg en gång så jag sparkade sönder en vägg. Kommentarsfälten när hon skriver lite dirty stuff eller vadå? Omar. Hej! Det här är Omar Rudberg, 23 år gammal men redan veteran som artist. I över 12 år har den här stjärnan nämligen spridit sin sångglädje över oss. Och inte nog med det, han har över 1 miljon följare bara på Instagram. Det är ungefär som 100 fullsatta Avicii Arena. Ja, det här är där jag sover. Oh, du är hemma? Ja, jag är hemma fortfarande. Det var ändå lite häftigare att få komma hem till dig. Ja men eller hur, här får ni se liksom där jag drömmer om mina drömmar. Ja, sånt där är ju så spännande tycker jag, så här, man drömmer och tydar. Men vi ska inte prata drömmar, eller i alla fall inte de drömmarna utan kanske en annan dröm, Melloscenen. Ja. Det är inte första gången, men berätta, vad kommer vi få se av dig den här gången? Alltså den är bara en härlig, glad, kärleksfull låt liksom. Och den kan du sjunga till någon du tycker om. Sjunger du den till någon du tycker om? Jag tycker om jättemånga människor i min närhet, så ja, absolut. Jag sjunger ju den till nästan alla jag känner om jag ska vara ärlig. Men du, apropå publiken då, kommer du ha någon speciell i publiken? Jag kommer ha mina föräldrar som kommer från Göteborg och ska kolla. Gud vad härligt, vad mysigt. Och nu kommer jag ställa en så här ledande fråga, men det är för att jag ska göra en snygg övergång sen. Men, men Edvin, din kära skådespelarkollega, han kommer inte. Inte vad jag vet. Nej, men för min snygga övergång kommer här nämligen. Jag träffade han under Guldbaggen och han hade en liten fråga till dig. Okej. Fråga honom om han någonsin har slagit sönder en vägg någon gång. Alltså Edvin, åh, ja det har jag. Va? Vad har du gjort? Jag blev lite arg en gång så jag sparkade sönder en vägg som var gjord av, det var liksom en, vad heter det, tapetvägg typ. Det var inte ens en vägg. Jag trodde det var en vägg och det var inte meningen att den skulle gå sönder, så jag bara sparkade till väggen lite och jag bara flyger in i väggen. Men varför blev du arg? Det var helt enkelt bara en person som gjorde mig irriterad. Någon jag inte kände, det var en främling som gjorde mig väldigt arg. Okej. Okay. Men det är enda gången jag har sparkat sönder en vägg eller så. Jag har gjort något galet typ, jag har aldrig gjort något galet. Men du, apropå Edvin och sådär, ni känner ju varandra, gissar jag, genom er skådespelarkarriär och Young Royals. Som jag inte kan säga, Young Royals. Hur går inspelningen av säsong 2? Vi har inte riktigt börjat med det än, men vi snart kör vi igång. Den här succén, den har ju gett, ja, men, vi pratade om Edvin, men både dig och Edvin väldigt mycket följare och sådär. Och jag har sett på i era kommentarsfält att det kan komma en del skamliga förslag också. Aha, alltså i kommentarsfälten när han nog skriver lite dirty stuff eller vadå? Exakt, hur har det varit för dig? Nej, jag tycker bara det är roligt. Alltså, det är kul att läsa liksom. Många driver ju också runt liksom. Vet du, apropå det så jag har ju sett kärleksförklaringar också sådär. Och många som undrar, är du singel? Oklart faktiskt. Oj, det låter lite gulligt. Ja, det kan det vara. Du ska få vara med din hund snart. Först så ska jag bara hämta min supergrej till dig här. Då. Ja. Bara bam bam bam. Param. Men gud, vad är det för någonting? Diding! Nu, hade du varit här, vilket du inte vill vara nu, förståeligt, så hade du själv fått snurra, men nu kommer jag istället snurra. Jag snurrar! Okej, en telefon. Det betyder att du ska ringa en känd vän och berätta något vi inte visste. Alltså, den första jag tänkte på som jag kan ringa, det är ju Edvin. Ja. Vad ska jag säga? Det där med hans fråga. Ja. Jag är fan nervös. Hej.
Hej, vad gör du? Jag har satt en så jävla rolig bild på dig som här, kontaktbild. Vart då? Jag tror att det är en bild på dig från Talang. Det är skitkul. Alltså Edvin. Ja. Det har kommit ut den där frågan du ställde till mig. Vadå? Det har kommit ut överallt vad jag har gjort. Säg inte det nu snälla, men alltså det har kommit ut. Så jag ja. Nej, vänta, Omar, på riktigt. Hallå. Käften, du kan inte säga sådana ord när vi är live på Expressen. Nej. Gud. Hej Edvin, Elinor här från Expressen. Vi sågs på Guldbaggegalan. Hej Elinor. Nej, jag får väl skylla mig själv. Det var jag som ställde frågan. Oh my god, och det var därför jag bara säg inte nu för att det kommer komma med. Du bara, va? Har du kommit ut att bla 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 bla. Men du verkligen trodde på det, eller hur? Ja. Så jävla fullt. Jag bara, om ni... Vänta, han kommer hata mig. Han kommer hata mig. Det var helt fruktansvärt att filma genom. Oh my god. Ja. Ni är underbara. Hörrni, ni kan få fortsätta prata. Jättetack Edvin för att du bjöd på det här. Och jättetack Omar. Jag får väl kanske inte säga orden som börjar på L. Men jag säger spark i baken till Omar. Och så får ni ha det supermysigt. Ja, men detsamma. Tack så jättemycket. Hej då! Hej då!